Jag kom hit en söndag för 3-4 veckor sedan. Jag tänkte jag skulle vika av från färdvägen, försöka se någonting annat. Så jag svängde vänster rakt ut i buskarna. Och 10-15 meter in i skogen fick jag se detta. Denna fascinerande miljö av tillväxt, ohämmad, hämningslös tillväxt och förmultning och död. Allt i ett rum, allt i ett stycke i vår närmiljö. Ni hör? Bilarna alldeles i närheten. Och samtidigt talgoxens nedräkning att nu är det vår. Nu är det vår. Grönskan, det ljusgröna, silande grönskan som tränger sig på och som äter sig ner i marken och besegrar döden. Det var detta jag såg. Det var detta jag anade. När jag gick ner här för 3 veckor sedan, då hade ännu inte våren kommit. Men jag kunde ana att det var på gång. En mycket fascinerande miljö, alldeles i vår närhet. Vi ska fortsätta vandringen här. Och se vart vi hamnar. Och vi ska se den plats där jag vek av från färdvägen för att finna något nytt. En resa. Det är som livet självt. Det är vad jag vill säga. Okej. Följ med mig. Framåt. Det finns ju spår här av mänsklig aktivitet. Jag befinner mig på något som skulle kunna liknas vid en liten vägbank. En stig, upphöjd stig som måste ha tjänat något syfte i en avlägsen framtid. Vilken roll den här stigen har haft. Det svaret kommer vi få senare. Det är en spännande miljö. Där förmodligen sekler av mänsklig aktivitet nu trängts undan av naturen. Då kan vi se hur det går. Så här. Och en dag kommer naturen ta över allt sammans. Och då kan vi få en föraning om här det kommer att se ut den framtida världen. Vart befinner vi oss? Var i vår värld befinner vi oss? Vi kommer snart väldigt nära gåtans lösning. Oftast är man närmare det okända
än man tror. Och oftast är man närmare det kända än man tror. Vi befinner oss nu i en panorering från Gotlands lösning. Bakom mig kan ni se en kraftverksmast som möjligen kan ana vart vi befinner oss. Vi ska nu genomföra denna panorering. Vi kommer på ett slag se att ni befinner i kända marker. Ni märker ljudnivån här är hög. Vi befinner oss ganska nära en väg. Vi gav ner i skogen den där söndagen för 4 veckor sedan. Det var här jag fann ett stycke okänd verklighet i vår vardag. Och det är väl budskapet med denna lilla film, att man kan finna ett stycke av det okända i vår alldeles i vår närhet. Tack.